Jag tycker vi har rätt bra kontroll på dem. Jag vet inte hur många fler målchanser än vi har. Jag tycker vi skapar väldigt, väldigt mycket. Hur bra är FCH den här säsongen egentligen? Det ser inte så bra ut i tabellen. Nej, det gör det inte, men det får väl tiden utvisa. Vi kommer att ta till slutspel och sen därifrån så tar vi det efterhand. Men vi kommer att ta till slutspel i alla fall utan tvekan. Du tror det? Ja, det är helt övertygad om. Det är inte så att det saknas någon spelartyp i laget? Nej, vi har ett väldigt bra lag. En bra mix med rutinerade spelare och unga som är hungriga. Så en bra mix. Bara få ihop det nu tycker jag. Vi har tagit ett steg framåt idag.